använder something. Och det funkar som så att ju högre upp jag drar den, desto starkare för dig blir det. Mm. Och det kommer också funka så att, att nu är den högerställd liksom, den här vänster. Alltså, stereomässigt. Mm. Och så finns det fyra stycken klossar då. Och fyra grupper. Så det här är tappa sina trummor, melodi, komp och bas.